Ja, växthuset, ja, det är någonting som betyder ganska mycket för mig, för att här fick jag använda så här, min kreativa sida. Ja, ni vet ju det här med att växthus måste ju ha reglerbara fönster. Camilla var väldigt rak, målinriktad, ville göra allt som hon tog sig an på ett väldigt bra sätt. Så tog jag ett gammalt hammarskaft som jag slog av, för jag blev lite förbannad på spiken. Fiffig lösning. Mm. Hon verkar väldigt arbetsam, hon tar tag i saker i projekt, hon är duktig, hon är smart. Och lite glimten i ögat så. Härlig tjej. Tack så mycket. Ja. Tack så bra. Jag har ingen aning om hur juryn bedömer oss överhuvudtaget. Jag vet inte hur jag ska samsas om det heller. Det måste ju vara skitsvårt. Jag är glad att jag inte är i deras skor.